Kom och köp lutfisk. Lager, pilster, ale, IPA, suröl, rököl. Julölen. Är en rököl. Chili, oliv. Jag vill ha den där på. Ja, en av varje där. Ja. Eller vill du ha görstark? Va? Ja. Men jag vill ha den där, tror jag. Kör för de andra nästa vecka. Har du gått upp till det hemsökta slottet då? Färdig shot, ingefära. Skål. Skål. Mycket chili ändå. Sen var härligt. Eller hur? Ja, solen. Där nere. Ser ni? Där står vi. Och har det gött. Va, vilka platser de tar oss på. Ja, det här var riktigt. Ja. Nu är vi tar en liten kort promenad. Ja. Vi måste kolla upp vad sjön heter. Ja, men det är ju i Finspångstrakten. Ja. Här. Jag är nästan 100 på att vi åkt bil här. Det är inte omöjligt, Anna. Nej, det här är inte omöjligt för dig. Det här var jättefint alltså. Ja. Väldigt vackert här. Fasen vad skönt det är när det är friskt. Ja. Det finns ingen luft som skogen i kyla alltså. Det har någon plöjt massa trä. Ja, det luktar furu överallt. Oh, nu ska vi, eller jag, lägga på vintertäcket, masatäcket. Och det ska bli nollan och någon minus i natt och kväll och ganska mycket snöfall. Och blåst. Ja, så det är inte helt omöjligt att i morgonbitter vi drar på snökedjorna när vi åker faktiskt. Du överdriver. Nej, inte om man kollar prognosen. Det är fel att sätta till. Ja, men man kanske vill sätta på snökedjorna. Ja. Testa.
Ja, vi får se. Vad är det här då? Första snö. Det är ju fantastiskt. Vi får hoppas att det är knallvitt här imorgon. Med en sibirisk katt. Ska du inte gå dit nu? En riktigt härlig vintermorgon. Vår första snö. Och så vet jag att Anna håller på att koka kaffe där inne. Vad sa du? Vadå? Det var något om täcke och grejer. Ja, jag är så... Jag ska inte sära så mycket som jag brukar göra. För det har jag insett att jag gör. Ja. Men det var väldigt bra bara. Vi la ju bara på det för att testa. Mm. Och det är ju en kul grej. Det är någonting vi ska ha. Men alltså det var varmt heller. Alltså jag frös inte. Nej. Och det var någon... Alltså... Det är inte kallare. Det är inte kallt. Nej, vi kan ha ännu kallare. Svalare. Men sen är det, har det blivit lite tyst här inne. Nu är det ju lite snö också. Men det blir lite tyst, men det är mattan också. Ja. Så där. Nej, det här tycker man. Det blir jätteombonat och gott. Och så har vi ju fått vårat isolertäcke bak. Där finns det ju några kallras. Ja. Så där ska vi ju testa nästa tur. Bäst av allt, snön har kommit. Ja. Och det är, ja, jag kanske överdriver lite, men det är ju ändå vitt. Ja, det är lite, ja, det är vackert och det är fint. Jättefint är det. Och nästa gång vankas det kanske en julmarknad till då? Julmarknadstema alltså, det är ju lite mysigt. Säger vi stort tack för den här gången. Ja, gör vi. En härlig helg. Och stort tack till Mike och Eva som har gjort oss sällskap. Ja. Denna underbara helg. Ja. This life is heavy with an overload. Like every door I see is shut. But when we sink into our deepest lows, we've got nowhere to go but up. That's when you say, hey, my love, we're nowhere near the end. There'll come a day, I swear you ain't seen nothing yet. So I went down to the water and found my faith. Because I don't wanna be stuck in the good old days. That's when you say, hey, I swear you ain't seen nothing yet. Found my faith, bowed my head for the blessings that come my way. There'll come a day, I swear you ain't seen nothing yet. So I went down to the water and found my faith. Because I don't wanna be stuck in the good old days. That's when you say, I swear you ain't seen nothing yet.
ain't seen nothing yet.